Yay! Yeah. That's what you made out of love. Boka, the other seals, the toilet, the sole your ear. Sina!みなさんこんにちは、ふたりパパのみっつんです。今日は5歳の息子くんが自転車の特訓、2人のパパが交代で補助をして一緒に練習します。何度も転びながら何度も立ち上がる、笑顔や怒りがこみ上げる様々な表情の息子くん、自転車に乗れるようになるのでしょうか。よくしゃべる息子くんとの会話にもご注目、最後までお楽しみに。それでは行きましょう、ふたりパパと息子くんの自転車特訓の夏。よし、5歳の夏休み、息子くんは新しい自転車を買ってもらいました。自分で選んだのがこの BMX。 冬になると雪がいっぱいのこの地域、自転車の練習をするなら今だと、夕食の後初めての補助輪なし練習。今足ついて、どうする、ここの草の上で練習する。最初そのいきなり道路行っちゃうの。持っててあげるけど、あのあそこ、ババ、何、あのあそこ乗せてさ、パパそこ掴むの。OK。 そしていよいよ練習開始。上手にできるかな。前向いて前向いて、ゆっくり曲がって、いくよ、前向いて前向いて、はいはいはいはい、前向きなってば、あ、おい、ちょっとだけ離した、ごめん、ちょっとだけ離した。後ろ持ってるからね、後ろ持ってるからね、前向いて、でも僕はそのまま先輩の中入りたい。ねえねえねえ、いや、ねえねえ、そういうことは上手に乗れるようになってからにして。なんで、はいはいはいはい、なんで余裕なのそんな。はあ、はあ、ああ、前向いて前、あ、車来た、車すべんな。そして車をやり過ごしてから一旦家へと帰ってきました。はあ、疲れた、うん、リカパパ次やって、とリカパパと交代しようとした時のこと。ちょっと自分が走ってしなきゃダメだ。自転車が倒れるときは突然倒れるんだよ。とまあ順調にいっているように見えたんですが、なんだか様子がおかしいですよ。うまくいかないことでフラストレーションがたまったのかな。でもなんとか励ましながら練習を続けます。ハロー、うらやましいな、さっきみたい。行くよ、リカパパ。今は主力いっぱい。前見て前見て前見て前見て前見て前見て、はいはい、前見て前見て前見て、オッケー、前見て前見て、そうそうそうそう、大丈夫よ、大丈夫、ここにいるから、お、前見て、横見ない横見ない、前見て前見て、リカパパの方見て、リカパパ、リカパパの方見て、はい、リカパパ、リカパパの方見て、すごいすごい、できたできた、リカパパ、だんだんそう、名前
なななな、ほいよいほいよそういうムービーでヌスリンジャーよってダブラどうぞダブラしろ、でいいっぽいんすよ。最初、自分で出発できる？あ、そうじゃない、で、スウェーフルイン、ね、アハルテンアブスケン、インのナナストー、ファッハルテンボール、ハルテン。Först var en då där borta för vi sålde på tanten och då hände det. Först han och sen han är den baken så jag var snusikad där lite den där linne. Okej, okay, hej men vad ずれてる? Nej, kåket här. 自分で足つけなきゃダメなのよ。分かった？分かった。よし。ここ行ったらリテさあ。You? ああ、こう曲がるってこと。スレンする？ないないないない。なんと練習開始20分ほどでしたが、なんとかいけそうな予感がしたミツパッパ。もうちょっとだけチャレンジを課すことにしてみたのですが、今行こうよ。OK、行きます。そうそうそう、前見て。そうそうそうそう、前見て。ナイス。そうそうそうそう、こっち見て。そうそうそうそう。レモン。こっち見て、こっち見て、こっち見て、こっち見て、こっち見て。見る。前。OK。ブラ。なんで持ってなかったの？落ちるって僕やだよいつも。大丈夫よ。でも上手に転ぶ練習もしなきゃいけないから。それは飛ぶのいいんじゃないよ。本当？だから飛ぶのとしてきてるでしょ。そうね。でも大丈夫よ。上手にできてる、上手にできてる。でも僕パパ、でもずっと。僕はトンネルいっぱいもらってよ。何？トンネルいっぱいしていただいてよ。血出てない、血出てない。でもトンの前。この前ね。でもだから多分もう一回強くなるかも。大丈夫ね。そう、じゃあ分かった。じゃあちゃんと頑張ってよね。うん、と。でも前見てれば大丈夫よ。あなたも来て。あなたも来て。私も行く。あなたも来て。私も行く。前見て。そうそうそう、前見て。自分の行きたい方向見るんだよ。と、そして甘えてよ。捕まえてる、捕まえてる。大丈夫よ、大丈夫大丈夫大丈夫大丈夫。うわ、怖くない。ちょっと怖いけど大丈夫。足はちゃんとつくから大丈夫だよ。周りを左左左回る、反対ちゃんと見て、前見て、行きたい方向見るんだよ。横見るとそっち行っちゃうからね。そうそうそうそうそう。ヘリカパパの方、ヘリカパパの方見て。大丈夫。やだせー、やだせーなー。いやー、ダメ、ボンガメン。できてんじゃん。やーべーい。やっ、痛いよ、そこ。だからあなた、すっとく。あなた、いつもそうやって話して。あそこ、そしたら、取れば。いや、でも、話さないと練習になんないから。でも僕嫌だってば。嫌だってば。タバコしたら自由欲しい。何が？サドルが。行こうってば。ちょっと待って、一回降りて。直って。ほら。今のワインのカメラでいい。ねえ、ぶつけた。サドルをチェックしたんですが、すでに一番低い位置になっていて、両足もつくということで、このまま続行することに。合間合間に息子くんには、疲れてたら今日はもうやめてもいいよって聞いてはみたんですが、なんだかまだやる気みたいです。おお、わざわざ持ってきて、その掘り入りですな、バレエンセンドン。あの下にあんら。På din mobil det blå, tror jag. Jag har hört om stålet, om att det var, och att om man ser inte faktiskt stenar i dimma. Ja, kör då. Fast jag håller den i då. Fast håller jag i den cykeln. Sadeln ところがいいよ。
ハンドル持っちゃうと自分でコントロールできないから。つまんげんど。Was holen wir denn so mal die Inbitten? Ja, für die holen wir die Inbitten. Vad bra att du svänger hit och dit. Det är jättebra. Wow. Nej, inte så bra. Inte så bra speciellt om den om man är på en backe. Ja. Och det är den här. Den. Och så hamnar ju och så händer det där. Snett. Så. Så kör vi igen. Vad sa du att du skulle hålla i jättenoggrant? Men du, ska vi köra? De gör jag på fel sätt. De använder en fotboll för lacket. Boll. Ja. Ska du svänga runt då? Nu har vi kommit så långt bort. Okej. Svänga runt hela vägen. När vi får förbi när vi svänger, visst du svänger förbi bunden och jag sticker att inte vi är på något mörkt. Sluta. Det här är inte någon folk, det var stycka. Jag kan hålla i mig. Håll i dig. Jag tar i cykeln då. Kan du göra själv. Oj. Okej, nu kör vi sista svängen. Okej, så här går det. Så här, tydligt. Jag såg precis det som passar i mina samlingar. Ja, kör. Oj. Oj. Upp och balansera. Ja, håll i mig hela tiden. Ja, håll i dig. Ja, i cykeln då. Nu är det farligt här. Annars... Nu ska du köra. Bra, du körde iväg därifrån. Åh, jättebra. Har du sett? Hjälp! Nu når du jättebra där med fötterna. Nej, jag står bara så här. Lider så här. Om jag står ena foten upp här. Den ena foten där och så har du andra så där. Och så lutar du dig. Ja. Du, du. Så kör du. Kör. Han håller i mig! Annars är jag amla! Vi borde inte göra det här på dassmattan istället! Wow. Det här var där som var mycket större dass. Och allt dass satt ihop. Ja. Då får du köra lite själv på gräset. Allt är i livet! Vilket är mitt favorit, är du? Fel till och med. わかったわかった。はい、これからゆっくり眠って夢の中でも自転車乗るかもしれない。でもそれは嫌だぜ。前向いて。そう。でもそれ嫌だ。前向いて。で前向いて。Så är ni sluta! I summa på oss! Va? Vad måste jag? Varför säger du inte åt vilket håll jag ska svänga åt? För att hanna sig inte, länsju ni namnar inte så. Mamma, jag är där! Lägg av sig! Och det där, ja! Och det där, ja! Måttet är inte ute än det, men ここ måttet är det så. Det där såg lite. Oj. Hola, motte. Hola, motte. Där. Motte. Jo, hola. Där är barnen ligger fast. Det är bara där det får gå. Nej, jag kan inte. Det tände. I alla fall får jag mig i armarna. ちょうどそこに現れたのは息子くんの近所のお友達。Ja, min cykel är jättesvår och besvärlig. Den har inte ens någon del som jag egentligen ville ha. Den är lite för stor. Ja, och så faktiskt är den, har den till och med ingen cykelstöd. Det var ingen cykelstöd, nej. Och jag har inte heller. Har inte den? Jag har en lika stor cykel som Felicia som går 4. Okej, ja. Det här är en BMX. Men det gick jättebra idag. Nej, jag ramlade flera gånger. Ramlade du flera gånger? Ja, typ som där borta. Och så där borta mest än där borta. Men vi får köra imorgon också. Har du cyklat färdigt? Nej! Jag vill ramla en sista gång som min cykel.
Jag hatar det här. Okej, men då är vi klara nu. さすがに疲れてきたのかな。嫌になりかけちゃったみたい。Nej, de där barnen ska föra cykla, men nästa gång kanske du kan föra cykla med tillsammans med dem. Men inte idag. Fast när vi blir större! Ja, jo, men det kanske är nästa vecka. Du vet, fast när vi blir vuxen. Men だから今週は毎日練習すればいいんじゃない？ゆっくりで。うん、今日1日目だからね。まだ落ちてないから。Visste du det att vi har precis börjat med att träna cykla? Och nu ska vi precis börja göra det här varje dag med det här hatcykeln. Då ser du. Får jag cykla? Nej, du förstår! Kirino, i tokoro da to omou. Ja, men 今日はこれにじゃん。ミツパパすごい蚊にいっぱい刺されたからお薬塗りに行かなきゃいけない。Okay, ska vi gå in då? すごい血がすごいブワーって出てくる。Eller åtminstone får du gå och parkera cykeln.Här står vi cykla mer. Jag får cykla imorgon. Du menar, måtte gick du? Pappa, måtte jag! Men man, それ måtte arukna är givande det gick du. Så det är en tjuv där. Ja, där! Åh, skulle du träffa! Mm. Och då har vi inte stå på ett ben för länge. Cykla hem då. Klicka på att jag får se. Fast jag var synd att inte... Att inte någon av dem har fixat. Vi ska på den här lilla biten! Koncentrera dig! Jag fick ont där för en tid! Bara, återstryka. Jag hatar den här lilla cykeln. Snart kommer det att vara din favoritcykel. Nej! Får du inte det? Nej. Jag vill att där inne, när man hatar någonting, då blir jag ingenting något favorit som man gillar. För jag gillar inte hjärtor och jag börjar det där. Och jag hatar och gillar hjärtor. Så när jag var babys. Hoppa av då. Hulla, jag visste när jag var en pojke. 自転車の練習が終わって息子くんが取り出したのはこれ。転んだ経験が脳裏から離れなかったのか、しばらくはキックボードしか乗らないと自転車の練習を嫌がるようになってしまいました。でもちょっとずつ励まして、その数週間後。ふたりパパ、いっぱい出てる。さあ、あとちょっとだけ乗って帰ろう。これでビデオ撮ってふたりパパに見せてあげよう。大丈夫、なるよ。押しそう。大丈夫大丈夫。すごい上手に曲がるじゃん。めっちゃ上手に曲がったじゃん。すごい。恐怖心はまだあるものの、なんとかここまでうまく乗れるようになりました。何度もくじけそうになった息子くんでしたが、絶対できるっていうか、もうできてるよって声をかけながらやってきました。僕自身、子供の頃、家の前の公園で親に手伝ってもらって練習した ET が書かれた自転車をふと思い出しました。そして息子くんの成長をしみじみと感じたところです。ということで今日はここまで。最後までご覧いただきありがとうございます。また次の動画でお会いできるのを楽しみにしております。ごきげんよう。ヘイドー。おいしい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 。